足場筑前の神秀吉とは我が子となり。うん、串アワビは味といい柔らかさといい、申し分ない。これはなかなか味わえません。開封早々ですから何事も髪型のようにはいきませんね。いずれ今日わずかの上は異常かもしれない。もっぱらの噂です。いや、どうしてなかなか当分は武蔵野のままでしょうて。Trevligt när man kan samsas med sina grannar. Ja, grannar ska vara sams. Det är trevligt när man kan samsas med sina grannar. Ja, grannar ska vara sams. Det är trevligt när man kan samsas med sina grannar. Ja, grannar ska vara sams. Det är trevligt när man kan samsas med sina grannar. Ja, grannar ska vara sams. Samsas med sina grannar. Ja, grannar ska vara sams. Det är trevligt. Grannar samsas. Det är trevligt. Grannar. Ja, grannar ska vara sams. Det är trevligt. Grannar samsas. Sams. Det är trevligt. Grannar. Ja, grannar ska vara sams. Är man osams med sin granne, sina grannar. Ja, grannar ska vara sams. Det är man osams med sin granne, då försvinner allt. Det trevliga, övriga, kvar blir det jävliga. Ja, grannar ska vara sams. Att vara osams med sin granne är en väldig skillnad mot att vara sams. Ja, grannar ska vara sams. Att vara osams är inte bra. Att vara sams är att föredra. Ja, det är otvivelaktigt att föredra. Ja, grannar ska vara sams. Det är trevligt. Det är trevligt. Ja, det är otvivelaktigt att föredra. Ja, grannar ska vara sams. Är man osams med sin granne, är inte trevligt alls. Sams är man bara. Är man osams med sin granne, då försvinner allt. Det trevliga, hyvliga, kvar blir det jävliga. Ja, grannar ska vara sams. Macarena. Det är inte lika trevligt att bli osams med en granne. Det är inte trevligt med grannar som är osams. Det är trevligare med grannar som blir sams. Med sin granne är det trevligt att rubbar.
upset så blir du du. Sherman of the with that boom boom. Sina grannar är det trevligt att vara. Så här såg Clint Eastwood ut 1973 i Dirty Harry-filmen Magnum Force. Jag tyckte det var en lämplig klädsel att ha. Ni hälsar er välkomna till den här föreställningen eftersom det är en så väldigt bra film. Den fick mig att förstå något som jag under hela min skoltid aldrig hade förstått. Att kavaj med armbågsskydd är fräckt. Där hade vi elaka slingar retat och mobbat lärare som hade såna här kavajer. Och så kom Clint Eastwood och förändrade hela vår världsbild. Det var mycket omtumlande upplevelse, minns jag. Och där fick en att fundera över det här. Vad är det som gör att vissa tider så är en sak 100% rätt? Och så är det 100% fel plötsligt. Ta det med näsplåster till exempel. Jag vet inte om jag funderat över det, men jag har faktiskt näsplåster på mig. Det kanske inte syns så bra här, men i tv ser man det bra. Och på fotbolls-EM 1996, då hade alla fotbollsspelare näsplåster. Det höjer syreupptagningsförmågan med 30%. 1996. Nu var det ju fotbolls-EM i somras, då var det ingen som hade det längre. Då var det inte så längre. Men jag har det, för det är en lång föreställning, så vi inte orkar hela vägen. Så vet jag inte om ni kommer ihåg de här. Som hängde bak under bilarna och släpade i asfalten mellan 1970 och 73. Ansågs avleda elektrisk statistik. Men bara då, varken förr eller senare var det så. Det är konstigt. Så man kan ju fundera lite, vad är det vi gör nu men inte snart? Det vore ju bra att veta det nu, kan vi sluta nu istället för snart? Jag har inget bra svar, men vi ringer ju mycket i mobiltelefonen nu. Det kanske vi inte gör snart. Kanske vi har ett chips i pannan så ringer det i huvudet istället. Mm. Ja, ja. Det är mycket att fundera över. Det är ju så också när man kommer in så här i början på en föreställning så ska man helst säga något väldigt trevligt och vänligt till publiken. Så här, åh, vilken fin publik vi har idag. Men jag kan ju inte göra det riktigt uppriktigt, vi känner ju inte varandra alls. Jag har precis börjat, så jag ska be att få återkomma med ett omdöme i slutet av föreställningen. Om ni kan tåla er till dess. Däremot tänkte jag pröva ett skämt som vi strök. Ja. Om ni tycker om det kan vi ha med det imorgon. Det är lite speciellt, det är så här. Vad är det för skillnad mellan Gud och Bill Gates? Jo, Gud vet att han inte är Bill Gates. Oh, tack. Ja. Jag kanske ska vänta med det skämtet. Ja, det ska alltså bli revy här. Allt möjligt heter den här gången. Det kan man tycka är ett litet vitt och brett och allomfattande namn. Så jag säger kanske inte så mycket, men det är en fördel med namnet. Om vi skulle byta hela föreställningen kan vi alltid ha kvar namnet. Och det är ju pikt. Och sen är det så också att om man tar motsatsen till allt möjligt så blir det ingenting omöjligt. Och det skulle den här föreställningen också kunna heta. För lika väl som den innehåller allt möjligt så innehåller den ingenting omöjligt. Och det är väldigt flexibelt av en föreställning kunna heta motsatsen till vad den egentligen heter. Det är det inte alla föreställningar som kan. Cats kan inte heta dogs. Nej. Och glada änkan kan inte heta sura sambo. Fantomen på operan, Tarsan på folkan. Det finns ett ännu bättre exempel. Figaros bröllop. Läckeråls skilsmässa. Nej, så det är... Nej, så, ur den synvinkeln är det ett ganska bra namn faktiskt. Och med dessa små visdomsord så tänkte jag lämna er i föreställningens våld. Ja, det blir inte så mycket våld, men lite våld har vi tagit med för att pigga upp. Det ska man ju ha nu för tiden. Allt möjligt, alltså en ren revy där allt är möjligt. Varsågoda!
sak från min barndom som jag bär vid mitt hjärta var dag och som påminner mig om den tiden när allting var så vänligt och bra. Den har lett mig på stigar i mörkret. Den har lyst på mig när det blir natt. Och jag gråter var gång jag framtager min älskade filmstjärneskatt. Här finns alla i bröderna Cartwright, en symbol för det ädla i oss. De stod raka som furor i stormen. Här finns Adam och Joe och Hoss. När jag läser om krig och elände, arbetslösa och fallskärmsavtal, tar jag snabbt upp en bild utav Lassie och försvinner till minnenas stad. Biffen och även bananer med en humor av helt eget slag. Vad jag skrattade och slog mig på knäna. Jag har blå ikväll med
en gammal klassiker. Mina damer och herrar, pass på för Das Boot. Das Boot! Det får falla på en penny. Avspark mitt namn, säg två tort. Ytterligare. Mina damer och herrar, pass på för The Bridge. Trick som tidigare endast genomförts i Henån. Får vi be om största koncentration för The Big Bang. Största möjliga tystnad för Billman, Billman. Thank you.
Goddemorgon, hallå käringar. Namnet är El Paso, ämnet är stand-up komedi. Ni vet det här nya roliga. Kommer in en gubbe, är lite rolig en stund och står upp hela tiden. Detta är klokt, detta är klokt. Och det fräckaste av allt, man får röka också. Detta är lite fräckt. Ska bara röka, sitt kvar, stand-up, okej okay. Fräck, ha? Okej, okay. Stand-up, ni vet hur det går till. Jag hänger upp mig på någon sketgrej jag har sett. Och så säger jag, ni vet det här va? Jag blir så trött. Ni har också sett det va? Okej? Okay? Och då är ni också med på noterna om den här sketgrejen jag har sett. Och vi har förutsättningarna så att säga klara. Då levererar jag ett antal goda skämt i ämnet. Okej, okay? Ni fattar. Jag ska ta ett exempel. Jag ska bara röka först. Sitt kvar, stand up. Okej. Okay. Fräcka. Okej, okay. Ett exempel. Jag står vid en busshållplats. Hur god är den då? Ha? Ni känner igen detta, okej? Okay? Där står jag, där kommer bussen, det står ej i trafik på den. Ni har varit med om denna grejen, eller hur? Då kommer några goingar på denna prylen, okej? Okay? Vadå ej i trafik? Tror han att han kör hemma i garaget, eller? Hur god är den då? Ha? Röka, sitt kvar, stand up, okej, okay, vi kör. Fräck, ha? En till, står vi hållplats, kommer bussen, står ej i trafik på den. Säg tjommen in till, dit ska jag åka någon gång. Hur god är den då? Ha? Röka, sitt kvar, håll käft, stand up, okej. Okay. Fräck, okej. Okay. En till, står vi hållplats, kommer bussen, står ej i trafik på den. Då tar jag upp en skylt, inte jag heller. Hur god är den då? Ha? En till, står vi hållplats, kommer bussen, står ej i trafik på den. Säg tjommen in till, det ska du stå på min gravsten. Hur god är den då? Ha? En till, står vi hållplats, kommer bussen, står ej i trafik på den. Säg käringa in till. Det skulle du stå på i killevippen på min gubbe. Hur god är den då? Ha? Stand up. Ha? Komik av ingenting om man står upp hela tiden. Det är klokt. Måste röka, sitt kvar, håll käft, stand up. Åka, vi kör. Wow, mum för män. Okej, okay. Kolla, orakad, orakad, orakad. Det är ingen OS-final på 100 fjäril för denne gubben. Nej, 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 nej. Mår jag bra eller? Nej då, nej då, nej då. Herre jävlar. Okej okay. Förresten, jag var med i en stand-up-tävling helt nyligen. Över 100 man ställde upp. Ställde upp, stand up. Det bara kommer, det bara kommer. Det gäller att säga så mycket roligt som möjligt på en minut. Jag sa ingenting och vann. Hur god är den då? Ha? Röka, sitt kvar, håll käft, stand up, okej. Okay. Oh, jag är så fräck så jag får mjäll på hela ryggen. Oh, generande hårväxt, mina damer, sitter där, okej. Okay. Sen ska det vara lite politisk satir också. Riktig stand-up. Irriterar makthavarna. Politiskt obekväm. Och när jag har det med ska bara röka först. Och det håller. Kolla molnet nu. Sitt kvar. Håll käft. Stand-up. Okej, okay, vi kör. Oh, fräckast norr om Varberg. Okej. Okay. Politisk stand-up. Det var Arafat och Blair och Göran Persson. De skulle se vem som kunde stanna längst tid in hos en get. Först gick Arafat in, han kom ut direkt. Och musla, boom, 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 vad här luktar shit, sa Arafat då. Sen gick Blair in, han kom ut efter en minut. Oh goodness gracious me, vad här luktar shit. Sen gick Göran Persson in, då kom geten ut. Fan vad det luktar skit. Politisk stand-up. Pilla makthavarna i rompen så de inte sitter för länge. Goa grejer, goa gubbar. Sitt kvar, måste röka. Håll käft, stand-up. Okej, okay, vi blåsar. Vad fräck jag är! Nej, jag måste sluta nu. Siggen är slut, måste köpa nya. Är jag ryksugen eller? Nej då, nej då, nej då. En sista innan jag går. En riktig going, en personlig. Okej. Okay. Vet ni varför El Paso, alltså jag själv, alltid ha nära om jag vill ta med ett järn. Den är god. Överkroppen är bar. Vi säger så och så säger vi.
tunga kängor. Han hade rakat skallen kal. Han påstod sig irriteras utom mig, men han var väl inte så verbal. Håll käft när du pratar med mig, håll käft, så sa han. Ska du vara här så försvinn, jag sa. Luften är väl fri, då sa han. Nej, den är min, så håll käft. För alla sorts hår, håll käft när du pratar med mig, för jag vet nog vem du är. Okej, du håller käft när du pratar med mig, håll käft, så sa han. Då gav jag honom en kram och sa, vi kan konvertera du och jag till islam. Håll käft, jag har min religion helt klar för mig, okej. Då sa jag mycket vänligt att jag hörde någonstans att Hitler var hindu och återfödd som schimpans. Håll käft när du pratar med mig, för jag vet nog var du bor, okej. Jag var så vänlig mot honom jag kunde. Jag sa så här, du får min kam, för jag ser ett strå som du glömt att klippa på. Men då spottade han och fräste fram. Håll käft när du pratar med mig, håll käft, så sa han. Du tror att du är så smart, men jag har också tänkt en gång och jag har tänkt klart. Så håll käft när du pratar med mig, och du ska passa dig. Då sa jag mycket vänligt att små skallar i skinn är säkert väldigt trevliga, men var går man in? Håll käft när du pratar med mig, för jag vet att du är farbror Frej. Hej! Om man klättrar in i ett barskåp och stänger dörren
timmar. Hur vet man då när festen är slut? Dagens mor i skutan. Vad håller mor upp och ångar mig idag då, kan jag tänka? Ja, det ska jag säga, han länsmansjävel. Jag stonkar korv. Är inte det ett alldeles för surt arbete åt mor, tycker mor? Nej, det ska jag bara säga, han länsmansjävel. Den dagen jag inte kan stonka korv, då får vår herre bädda pinsoffa, för då får han framåt. Säger du det, lilla hon? Ja, det är allt bra surt virke i mor i skutan i alla fall. Blänger du för en snus? Ja, du länsmansjävel, det skulle sparka fettkulor där. Så jag mosa eller gör du det själv? Mosa han, jag stonkar ju för helvete. Så har den i naveln eller i armhöra? Jag tar skinkväcket, där tutar det värst. Ja, så det är den dagen idag. Ja, ja. Så där, satt den i. Jag vet inte, han rinner tror jag. Ja, jag får la pressa dem. Ja, ja, ja. Vad vill han då, länsmansjävel? Han kommer att dit för att mosa snus. Nej, men jag drar på ett. Den är lite kulet. Hon kan bli skarp. Ut med skiten nu, länsmansjävel. Jag står vid. Ja, ja, ja. Har en plinten framme får den hoppa. Kläm ut det nu innan stånket slår sig. Jo, det höjtar som att mor i skutan tar emot bock framåt och gäldar mot silver. Nej, det var det tjockaste. Vem springer med sånt? Kan jag inte säga, förstår du väl. Men hur är det? Som länsmansjävel vill du gärna veta. Ligger det korn i höjtet? Det ska jag bara säga, han länsmansjävel. Jag stonkar korv och vänder massa och böjer gräs och eldar päron och tvättar knutar och spiller lort och krymper rök. Det hinner ingen fan med bockfrämma. Spårar han inte det, han dummar han en feltrummad gris. Ja, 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 talets gåva har han fått mor i skutan. Men hon får stanna sig lite. Trycker den för hårt på sanningen, spiller en ljug. Vad skulle jag spilla ljug? Nej, man alltid tar halka, länsmansjävel. Ja, jag vet inte det, ja. Rena öga har sett silhuetter knursla hit när det mörkat på en kväll. Nej, nu runkar bävern blindlort. Vem ser de rena öga om jag får skava? Kan jag inte höjta, klämmer hon nog, sura mor. Jag har ju tystemöste. Han har inte mycket råg i den gobbarryggen. Det är bara avföring alltihop. Jag pumpar nog fram vems öga det är. Det är länsmansöga, eller visst?
tjocka, kladdiga länsmansöga jävla. Stanna sig nu, Moris Guta, så jag inte blir ful. Då hamnar hon i låshuset, det vet hon. Ja, skrämma en stackars ofalsk med låshus. Han borde halvsulas. Men jag har ett förslag om att ha nerver över och ta emot mig. Vadå? Tar hon emot? Ja, ja, ja. Jo. Jag låter lagen ligga i osotad spis. Om hon håller mig med ett saftigt hästaklaff som lördag. Lassa mig luta, det är så han har stavat fram ett. Va? Vad tutar då? Är det avsatt? Avsatt? Ja, jag kan stylta dit sjuan lördag eller? Den blankaste mössa har de största lössa. Vad skenar hon för? Packa sig han hem till länsmansjävelkärringar nu innan jag skjuter skinkraån. Ett litet rötterryck kan han stå med så han släpper springa här och gnaga. Hon ska inte spela lort på min kärring och inte ren och tuta själv. Min tuta är nog ren så det stör sig. Men länsmansjävelkärringars tuta skulle han nog gasa blank innan han styltar runt och skvätter bläck på tvättat folk. Jaså, hon greppar sig tvättad hon. Men var kommer lortet ifrån då som hon dränker andra med? Går han hem och smyg i egen häck så ska han få se på bockfrämmat så ögra blänger färdiggroda till slut. Plockar hon mig på att min kärring skulle hålla med bockfrämmat? Höjtet går ju, men det ska han inte röra i. Säg inte jag röra i om min kärring kastar trynet till andra. Hela jordkula är ju full med gobbafranar som tuggar och syltar på allt som har två ben och tuta för att få klämma dit sig lille böngrod och spilla sitt gobbagäng. Det är tryggt att hålla emot, ska han veta, för ett lättskap kjolflöte. Till slut så vränger den sig. Ja, som min kärring har vrängt sig, det är det jag står och lovar alltså. Nej, men mössebytan och skorstensfula och plattelöpan har ju sördat lite när de har hälsat in, så en kan ju spara ihop en kana själv om en är rätt skurad. Nej, nu blir det låshus och vattenbulle för länsmansjävelkärringar och gammelsvettad magbänk för hela bockflocken. Det är så jag blir länsmansjävel för! Ja, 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 ja. Käringar väver myror i gobbens byxor. Kom igen nu jävla korvastång så det blir någon korv till jul. C, D, E, F, G, H, information. Det skulle man tro. Det är vad vi vill ha vår tillvaro till. Det skulle man tro, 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 tro. Framtidens land som vi ska bebo byggs nu för fullt av en IT-konsult. Vi ska alla med dit där ingen är helt oupplyst. Gamla ledband byter vi mot bredband. Ingen ska bli utan, för nu ska vi ha B, C, D, E, F.
nation ska bli vår religion i framtidens bo. Det blir ett paradis för all information. Det skulle man tro. Expert, Mona Sahlin, Toblerone. Sen gav du fan i din skatt. Då blev det storm i en godnatt. Men lyckan vänder ska du se. Och du har ju alltid TV3, Mona Sahlin, Toblerone. Björn, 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 Björn. Har de tagit pengarna dina, Björn från Sydow? Är det slut med vårt försvar som var så strångt? Har de strippat dina enheter ner till en tandlös nivå, där givaktropen ekar utan att någon hör på? Har de tagit pengarna dina, Björn från Sydow? Är försvar helt omodernt och saknar grund? Kanske ska hela försvaret, Björn från Sydow, blott bestå av dig och ÖB och en hund. Leif Pagrotsky, minns du när du sa det här? Leif Pagrotsky,
en apa lätt. Ha mera rätt än en fondexpert. Men lätt Pagrotsky, tänk en sån chikan att fondexperten är en babian. Varenda sjukhus har sängbrist. Vad gör du åt det, Lars Engqvist? Man blir sjuk och har pengbrist. Vi kan väl få en stängfrist så våran sjukhus sängbrist tar slut till slut, så att man som förut kan bli akut sjuk, Lars Engqvist. Vår ATP-fond ersattes av Av en ny pension som har helt andra krav. Är det sant att vi fått ett system som har helt andra krav? Ett gammalt blodomlopp i vår samhällskropp har du satt stopp för, Ingela Thalén. Gråt, Bosse, gråt, Bosse, gråt. Salta och gömma om någon är fräck. Kanske driver Jack med det och ett uttalande som du påstås gjort men inte vill minnas med filmer och kort. Verkar det finnas gråt och en skvätt, så känns allt snart rätt. Jag gråt, Bosse, gråt, Bosse, Marita. Ja, mamma Rita. Ulfsko, vad tycker du? Är det kultur när vi sjunger som ni gör? Jo, just nu. Aho, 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 Marita. Svårt att veta hur kultur se ser ut. Se ser ut. Marita, släpp dig lös till vår musik. Betrakta den ej nedlåtande. När du har dött blir den kultur. Det sköts så sött av barn du fött. Margareta Finberg, du är konas vän, grisarnas och hönsen som budsman, beskyddaren av alla svenska odalmän och sädesfält och jordgubbsland. Du grödornas apostel, visst är våran mat regelmässigt gjord av risk. Margareta Winberg, alla kurskamrat,
vi kan väl äta utan risk. Kliv fram så vi får se dig. Vi är för få som känner till dig. Så kliv nu fram och ropa se mig. Lena Hjelm-Wallén, Lena Hjelm-Wallén, du som vice statsminister måste fram på scen. Så förbered entrén och blås i din siren. Sluta smyga omkring i skuggan som den goda fen. Släpp fram en tygen gen och stå på egna ben. Kom igen lite Lena Hjelm-Wallén. Man kan diskutera, vad är tvist? Är det en konflikt? Är det en sorts konfekt? Ett dansprojekt? Man undrar lite smått, vad är tvist för något? För dig är tvist en dans med det kriminella. Och som juristinstans har du tvist publik. Du tar de stygga män, släpper fri dem snälla. Länder, har du koll på vad som händer, Anna Lindh? Blir det konflikt när någon beger dig, har du fick den formulering, Anna Lindh? Så att Kofi Annan ger dig pussar på annan, Anna Lindh. Anna Lindh, Anna Lindh, en Sverige, annorlunda land, en Sverige, annorlunda Lindh. Landar, annorlunda land. Statsminister Boss, ja, mer eller mindre en förebild för oss, ja, mer eller mindre bör ledaren väl bli, ja, mer eller mindre en förebild, och vi bör bli som Persson, alltså typ gå som Persson. Som alltså tyst då, som Persson alltså tyst le, som Persson alltså tyst bo, som Persson alltså tyst tro, som Persson alltså tyst och aldrig se hela sanningen eller mer eller mindre bör vi ändra stackars kryll eller mindre, ja, mer eller mindre bli som Persson tyst, ja. Som Persson alltså tyst då, som Persson alltså tyst le, som Persson alltså tyst bo, som Persson alltså tyst tro, som Persson alltså tyst och aldrig säga hela sanningen eller mer eller mindre för vi ändå stackars krig, ja, mer eller mindre eller mindre. Ursäkta mig att jag kommer in här och bryter av, men vi har lagt in ett reklamavbrott här, för vi måste ge plats åt våra sponsorer helt enkelt. Och för att det ska bli lite enklare så tänkte jag att jag tar hand om alla produkterna själv och gör reklam för dem i tur och ordning, så går det lite fortare också. Då är det först och främst en blöja vi gör reklam för idag. En väldigt bra blöja får jag säga. Den heter Piss Off. Och den spottar liksom tillbaka själva babyutsläppet på babyn där det fastnar och kan tvättas bort med en tvättlapp. På så sätt kan ju samma blöja användas upp till 10-15 gånger om det inte kommer brunt. Köp den.
Sen har vi ett shampoo som heter Husse och finns i tre olika dofter. Det är Husse snabb för stressat hår som doftar mysmatta och gör håret up to date utan merkostnad. Sen är det Husse flott för fett hår som doftar underground och ger håret en lätt kolla mig look. Och till sist så har vi Husse skräck som dödar mjäll och luktar häst. Sen tänkte jag också göra reklam för ett tvättmedel som heter Albino och som tvättar rent och vitt och fint så alla blir nöjda. Det är ett tvättmedel som innehåller både räserenzymer och fläckbortputtarmedlet för att helvete din jävla fläck. Och om man fyller in namn och adress på baksidan på paketet och skickar in så kan den vinna en riktig hamster. Och när det gäller den så hälsar uppfödaren att den kan den också tvätta i tvättmaskinen ifall han skulle skita på sig. Ha, det var allt vad jag hade att göra reklam för idag. Då kör vi vidare i programmet här då, ja. Tack och hej! Kvinnor av idag är så coola. Vet hur de vill ha det precis. Och de lever hellre själva än tillsammans med en gris. Vi män, vi måste rycka åt oss och bli attraktivare, snyggare och intressanta. Försöka att bli lite mer attraktiva. Låt oss möta dagens coola kvinnor med latinolook och romantik. Poetiska inviter, sugande musik och latinolook. Halleluja! Låt oss möta dagens coola kvinnor med latinolook och romantik. Poetiska inviter, sugande musik och latinodans. Dagens kvinnor är starka och de vet vad de vill. De sorterar snart bort oss om vi inte fattar att vi måste bli attraktiva. Dagens kvinna lever hellre ensam än tillsammans med en pussig gris. Vi som har förstått signalen, sen är framför er varsågod och skölj. Låt oss möta dagens coola kvinnor med latino, look och romantik. Poetiska inviter, sugande musik och latinodans. Halleluja! Låt oss möta dagens coola kvinnor med latinolook och romantik. Poetiska inviter, sugande musik och latinodans. Dagens kvinna är så cool. Dagens kvinna lever hellre ensam. Dagens kvinna är så cool. Är tillsammans med ett sömnigt murmeldjur. Dagens kvinna är så cool. Så nu måste vi rycka upp oss. Dagens kvinna är så cool. Och vårt släkte vi ska dö. Dagens kvinna är så cool. Dagens kvinna lever hellre ensam. Dagens kvinna är så cool. Är tillsammans med en fräsig gäst. Så, cool. Så det måste vi ta tag i saken. Annars ersätts vi till slut cool. Av en sperma. Dagens kvinna är så cool.
igelkott. Sverige, det säger i R&P. Men är alla lyckliga? Ja, är vi det? Nej, alla ska bli lyckliga sen. Alla ska bli lyckliga sen. Det tror de i regeringen. Alla ska bli lyckliga sen. Det går så bra för Sverige, det hör man stup i ett. Så någon enda lycklig, det borde man ha sett. Alla ska bli lyckliga sen. Alla ska bli lyckliga sen. Men inte nu och inte än. Alla ska bli lyckliga sen. Ja, mina damer och herrar, apropå lycka så tänkte vi avsluta aftonen här med en liten debatt här borta i debattsoffan. Och våra gäster i den här debatten, det är de här fyra mycket sympatiska herrarna som kommer här. Ja, det är alltså Yngve Börjesson, bankkamrer. Ronny Pollux, egen företagare med en liten persiennfirma. Lars-Arne Svärd, taxichaufför. Och Bengt Bolero, poet. Mycket, mycket välkomna. Ja, ni fyra har en liten nudda sak gemensamt, eller hur? Ja. Kan ni berätta vad det är? Ja. Ska du berätta, Yngve? Vad är det som är så speciellt med er fyra? Vi är vänner. Jaha. Vi är aldrig ovänner. Nej. Fantastiskt. Vi har alltid samma åsikter om allting. Jaha, och ni träffas ofta? Ja. Vad gör ni då när ni träffas? Vi sitter hemma hos varandra och är överens bara. Jaha, hur då? Vi sitter och är det bara. Men hur går det till? Kanske vi kollar på något tv-program och så säger någon, till exempel Ronny kanske säger vad kass. Och då säger vi andra det också vad kass är. Är det så? Ja. Men tycker ni så då, allihopa, att det är kass? Ja. Men ni verkar ju vara så olika. Ni har ju väldigt olika jobb alla fyra. Ja. Men det är inga problem. Nej. Och det är inget sex inblandat? Nej.
Bara vänskap. Ja. Ja, tänk ändå. Det är bara att gratulera. Tack. Tack, tack, tack. Hur träffades ni? Ja, det var en slump. Berätta. Ska jag? Ja. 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 Jo, det var på vårdcentralen i väntrummet. Ja, vi satt där och väntade allihopa. Det var innan vi kände varandra. Jag var där för magen. Foten. Huvudet. Röva. Där var ni inte riktigt överens i alla fall. Jo då, det var vi allt. Vi bara skämtade lite. Nej, vi var där för magen. Alla fyra? Ja. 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 Vad hände sen då? Jo, vi satt där och väntade jättelänge. Och efter 4 timmar så hade det inte hänt någonting. Vi hade inte sett en människa. Den var nedlagd, den vårdcentralen. Men vi blev inte arga. Vi blev vänner. Blev ni bra i magen? Ja. Ja, nej. Men vad är hemligheten med just er, tror ni? Varför har just ni lyckats bli så fina vänner? Personkemi. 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 Kanonkemi. Men vad har ni för planer för framtiden nu då? Jo, vi hoppas att vi ska kunna vara vänner i flera år framöver. Och om inte det skulle gå, så hoppas vi att vi ska kunna vara vänner i alla fall. Ja. Vi kommer väl inte så mycket längre. Vi får inte igång någon konflikt och ingen debatt heller. Alla kan ju inte vara ovänner här i världen. Nej, just det. Tack för att ni kom hit. Tack. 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 Varsågod. Det går så bra för Sverige, det säger Göran P. Men alla lyckliga, jag är ditt i det. Alla ska bli lyckliga sen. Sen. Det tror de i regeringen. Alla ska bli lyckliga sen. Och Telia som såldes till befolkningen, vi köper det vi äger så vi äger det igen. Alla ska bli lyckliga sen. Alla ska bli lyckliga sen. Logiken köper ingen, men alla ska bli lyckliga sen. Vi säljer våra sjukhus, skolor, våra tåg och skaffar staten pengar i en utförsäljningsvåg. Alla ska bli lyckliga sen. Alla ska bli lyckliga sen. När vi har sålt vårt land igen. Alla ska bli lyckliga sen. Alla ska bli lyckliga sen.
friheten ökar, säger statsminister glatt. Ändå är vi många som kan hålla oss för skratt. Alla ska bli lyckliga sen. Alla ska bli lyckliga sen. När vi får del av BNP. Alla ska bli lyckliga sen. Jo, jag skyndar mig innan. Jag ska bara säga att det är inte alls riktigt slut än. Men vi la finalen här. Vi vågar inte lägga den senare ifall ni hade gått då. Ja, det är lite fånigt, men vi var ändå inne alla samtidigt. Jag tänkte vi, då tar vi finalen så får ni höra den. Det är så sällan vi är inne alla på en gång. Det är alltid någon ute och byter om. Så tänkte vi passa på. Så jag ska bara säga att ni ska inte alls behöva känna er generade eller känna att ni har ansvar och att ni har klappat i händerna så mycket. Så det är därför vi gör det som kommer här efter. Utan vi gör det helt på egen begäran. Det ingår, kan man säga. Det ingår. Det här, även det här ingår faktiskt. Det som pågår just nu ingår också. Både ingår och pågår och utgår snart också. Jag var inne i början, ni kanske inte känner igen mig. Jag har ju bytt om sen dess. Jag känner att jag väcker känslor jag inte visste jag hade. Men byxorna hälsar och tackar. Jo då. Det är mycket hälsa i de här byxorna. Ja, nej, det är lite lustigt att tänka sig. Det är faktiskt så fånigt. Det är mina egna byxor. Ja, 70-talet var en förvirrad tid. Det finns en jacka till också. Men den har jag bara när jag går bort. Ja. Det är ju lite lustigt att tänka sig. När jag kom in där i början så försökte jag ju se ut som Clint Eastwood, om ni kommer ihåg. Och när han såg ut sån, så såg jag ut sån här. Och jag tyckte han såg löjlig ut. Ja. Tiderna förändras. Jo, jag lovar ju också återkomma med ett omdöme om er, kära publik. Jag måste säga att ni har varit en underbar publik på alla sätt och vis. Ni har skrattat på ställen vi inte visste vi var roliga. Vi är evigt tacksamma för denna insikt som vi ska bära med oss. Ni har varit fantastiskt fin publik på alla sätt, och det här säger jag ju inte alls som fjäsk, utan som människa. Kände ni vad fint det blev det? Det blev sant för en gångs skull. Ett sant ögonblick mitt i allt skoj. Ja, det är sällan det blir det. Man vill gärna dröja vid de sanna ögonblicken. Så nu var det borta. Ja, det är ju så när man gör såna här revyer. Då ska man ju helst, enligt gammal revytradition, ska man helst spegla något som har hänt under året. Och det kan man då göra på många sätt. Ett vanligt sätt är att man tar en gammal melodi och skriver en ny text och så sjunger man om det som har hänt. Man kan göra en ny melodi och en ny text också och sjunga om det som har hänt. Det är också ganska vanligt. Och så kan man också göra så att man tar en ny melodi och sätter dit en gammal text och ändå speglar någonting som har hänt under året. Det är väldigt ovanligt. Ja, det tror jag aldrig har hänt förut. Men lika fullt är det faktiskt så vi har gjort här i den stora finalen. Vi har tagit en ny melodi, satt hit en gammal text och ändå lyckats spegla något som hänt under året. Om vi har lyckats eller inte får ni bedöma nu. Här kommer den stora finalen. Varsågoda.
Roger! Roger! Hej! Kunderna kommer och kunderna går på Rojs och Rogers mark. Några är beige och några Askersund och Knesta. Men så en dag säger jag till frugan vänligt men bestämt, vi skaffar oss ett hus som går på jul. Man ska ha husvagn med kylskåp, tv, russel, spis. Man ska ha husvagn